God morgon på er. Det är tisdag idag. Klockan är typ 10 på morgonen. Jag tog lite sovmorgon och jag har gjort mig en dunder kopp kaffe till frukost. Välkommen till dagens vlogg! Nu är det frukost. Jag har gjort mig i ordning. Det blev ett kostymset lite avslappnat idag. Men gud, varför går den fucking inte att stänga? Jag har inget tålamod idag. Nej! Så i alla fall, jag behöver bara spela in kort ett litet samarbete och sen så tänkte jag åka in till Nacka Forum och kika lite på lite grejer. Gud, jag blev verkligen på dåligt humör av den där. Usch! Okej, nu sätter vi igång. Jag spelat in samarbetet klart. Jag tog bara med mig en liten väska, så på mig ett par vita sneakers. Och nu åker vi till Nacka Forum. Jag bäst tänkte följa med, men han har ett jobbmöte klockan 1. Och jag vill liksom kunna gymma. Jag har saker jag vill göra sen, så jag orkar inte vänta. Jag åker själv. Det kan vara skönt också att bara få gå runt och strosa själv och kika lite. Så följ med. Så hörni, nu sitter jag i bilen. Såklart tog jag en wake up energidryck från Homie Life in Balance. Den här är syngod, den gröna, som är med äpple och fläder. Alltså de bästa fucking energidryckerna vi har här i Sverige. Fy fan vad gott. Trust you and jump down. I'll keep my status quo up here. Won't let anybody come. Så hörni, nu har jag shoppat klart i Nacka. Det blev ändå några grejer. Jag kan visa sen när jag kommer hem. Klockan är lite efter 2 och jag är lunchhungrig, så jag tycker vi åker hem, käkar lunch och sådär. Ja, vi ses hemma. Så, nu är jag hemma och jag slängde upp en liten sallad med kallrökt lax och keso. Håller även på att koka ett ägg där i bakgrunden, för jag tänker att det kan passa. Men jag börjar typ äta, för jag kan inte vänta på att ägget ska koka klart. Men ja, låt oss damma lite lunch, jag är skithungrig. Jag har precis käkat upp lunch, jag gjorde en kopp kaffe nu. Jag tänkte dricka den ute i solen för det blir ett superfint väder. Men jag tänkte bara visa det jag shoppade. Jag köpte den här spontant, en stor stickad svart tröja. För att den kostade 15 kronor. Alltså 15 kronor. Den här är från New Yorker. Och jag testade den och den var liksom superfin och mysig. Alltså basic, kändes klockrent kap. Så den köpte jag, det är så här riktigt gosigt stickat, om ni ser. Inget speciellt egentligen. Sen så köpte jag bara en sån här vanlig college tröja från killavdelningen i storlek S, tror jag det var. Så jag ville ha en sån här oversized, vanlig vit bara. För jag har ingen sån. Så att, ja, vet inte vad den kostade, men kostade typ ingenting heller, för den här är också från New Yorker. Där är det ju svinbilligt. Och sen, jag har ingen vit BH at the moment. Så jag köpte bara en sån här plain vit BH. För det kan behövas ibland under vissa tröjor. Det var det. Och sen, just det. Jag köpte även en kjol inne på Gina. Som var på rea. Alltså, hur fin. I sånt här, vad heter sånt mönster? Men ni kanske ser. Tight. Och sen längst ner ser det lite volanger. Alltså, ge mig vår och sommar. Det var shoppingen i alla fall. Svinnöjd, inget speciellt, men ja, nice. Men, så här, jag ska gå ut och dricka kaffe nu. Solen, så följ med. Oh my god, wow. Alltså, jag har ju min lilla soffa här. Det här var en dröm. Oj, vad skönt. Skål, hörni. Usch.
Jag hade bokat bodypump pass idag 17.30. Så jag tänkte faktiskt åka och gymma sen. Men jag ska nog, eller jag ska avboka för att nu skrev min killkompis och frågade om vi skulle köra en liten AV och middag och sånt om. För det är världens total vårväder idag. Solen skiner, det är typ 15 plus. Fuck gymmet. Nej, nej, nej. Jag kan gå till gymmet imorgon. Jag tänker, nu åker vi och köper bärs. Vi grillar hemma hos honom och bara ha en god jävla tisdagkväll. Det är ju mer värt. Men apropå det, jag måste ringa Nordic Wellness och avboka för att jag tror det är lite sent. Ja, så. Så, nu ska Linnea hämta mig så ska vi åka förbi systemet och sen åka till Jesper och knäppa en bärs i solen och sen ska vi grilla där och hänga. Vad i helvete? Gud, jag är verkligen ingen tålamod idag. Så. Sätter på mig jacka ifall det blir kall. Brille från Coraline Eyewear. Mina nycklar kan jag gå med. Wow. So, my driver's here. Hi. Vad bra, liksom solen total. Okej, bärs, sillen. Så då är vi framme hos sillen och han bjuder oss på rosé. Alltså fy fan vad gott det här. Och så sol ute på ballen. Nu åker vi. Friends home, friends home. I don't wanna friends no, friends no. I've been here before. Alltså det här har jag drömt om så länge. Vår sol och se. Vår sol och se. Vår sol och se och vår sol och se. Hej. And it's so smooth. I'll be going faster, faster than you. We've been making the decisions in my room. I've been out bragging about you. Two messed up homes in a stressed out town. Is this really all you want? Left me out, yeah, you left me dead. Now I don't really live a lie. Baby, I've been missing you, missing you. I know all your friends hate me, I hate it. Oj, damer och herrar, nu är det dags för lite middag. Vi har grillat kyckling. Alltså, ser ni hur gott det ser ut? Och så har vi lite sallad, nu ska vi äta. Det är kocken som har gjort. Kolla salladen. Oj, oj. Ser ni? Det är ju skitstart. Kolla, filma här nu. Det är majs, det är fetaost, det är avokado, sallad, tomat, rödlök. Och sen är det lite schyssta kryddor här. Oh, wow. Kock, schysst. Wow, kock, chef. Okej, med det sagt så avslutar vi vloggen här och så ses vi i nästa video. Puss och godnatt och glöm inte, vad heter det? Subscribe, like, gilla. Dunder, hej.